Ecoshine. Tvätta och vaxa din bil säkert och effektivt i en enda behandling. Spraya Ecoshine Professional på bilen. De aktiva ämnena kapslar in smutspartiklarna. Torka sedan bort smutsen med mikrofiberduk. Med Ecoshine Professional får du fantastiska resultat på lack, fönster och fälgar utan att använda vatten eller onödiga kemikalier. Produkten är giftfri och biologiskt nedbrytbar. Till slut polerar du upp vaxet och din bil får en smutsavvisande och glänsande hinna. We'll be right back.